Så, god dag till, eller god kväll till Jakob Heitman-TV. Come through with us. Lite stökigt här. Vi har varenda söndag denna fantastiska möjlighet att hänga tillsammans och njuta av varandras sällskap. Kanske gå igenom vad som har hänt i veckan och lite annat sånt där. Och jag har inte riktigt kommit igång igen med nyheter, men idag har vi två nyheter i alla fall. Någonting som har hänt och någonting som kommer hända. Jag ska fixa länkar, jag ska göra en liten beskrivning hur man kan registrera sig. Och sen så hur man kan, vilka olika kanaler ni kan nå mig på. Ibland kan det också vara så att jag kan babbla på. Och sen så är det något fel och så ser ni inte mig. Men då kan ni skriva till mig på Skype till exempel och så märker jag det och så kan jag korrigera det. Så man får ha lite syskonkärlek här på när vi har denna fantastiska teknik. Så. Då sätter vi igång då. Jakob Heitman heter jag. Och jag har ett starkt intresse för just kost och hälsa i och med att min mage började krångla när jag var i tonåren. Och doktorerna stod handfallna och kunde inte göra någonting, så på många om och men så fick jag hitta andra sätt. Och kost var ju en av de fantastiska sätten. Och insåg att det var inte bara kost utan det var andra saker också. Och därför är detta hela ordet hälsa så fantastiskt intressant, speciellt när det finns så många som pratar fram och tillbaka och säger emot varandra. Men jag försöker presentera min värld och om ni tycker att det låter logiskt så är ni varmt välkomna att lyssna på. Så. Jag tänker då visa vad vi ska prata om idag. Då ska vi koppla om lite här. Där! Bam! Vi kommer att titta på lite olika ämnen idag. Vi är inte så himla mycket idag, men det kanske blir i alla fall en halvtimme, tre kvart. Idag kommer vi ha lite miniföreläsning om magnesium. Den gjorde jag igår och lite grann idag, så den är lite huller om buller. Och det var jag såg en liten föreläsning om just Dr. Greger om just magnesium. Och det var väldigt intressant. Sen har vi även dagens upplysning. Det är lite frågor hit och dit märker jag om just olja. Jag ska komma gå igenom det igen så ni kanske har lite mer kött på benen. Jag tror nog också jag skulle kunna göra så jag klipper ut just den delen så att man kan använda den videon om jag tycker att den är okej. Om ni tycker den är okej också. Att presentera det för människor som är lite skeptiska till olja. Och det är ju, det här är inte, jag har inte med alla argument om olja, men jag har i alla fall lite grann, visar lite min bild och hur jag ser på det hela. Och hur andra ser på det. Lite nyheter om Fruktknytet och Fruktfestivalen den 16 och 17 augusti. När vi var på Fruktknytet så frågade man Fruktfestivalen och jag sa den 2 till 3 augusti, men det var ju fel, utan det var ju 16 till 17 augusti. Så. Vi kör på det. Jag är lite matt idag. Jag har promenerat 2 timmar i en mil. Med en kompis ute i skogen och ute i stan och sen så stack vi till parken och käkade en hel durian. Och det var jättekul. Och sen så stack vi hem också. Och sen så har jag gjort lite annat sånt där, så det var ju en fullspäckad dag. Jätteroligt. Så nu är jag alldeles röd i ansiktet. Som ni kanske kan se. Lite lätt. Så. Jag satt precis och käkade patäter. Med min brunsås, eller ja, min sås. Min grönsakssås. Med massvis med färsk dill. Riktigt gott. Jag kommer nog lägga upp receptet på det, för den har jag använt nästan flera gånger i veckan, den brunsåsen. När jag känner att jag vill ha någon smak till potatisarna. Så, men vi börjar med magnesium. Vi pratar lite om det.